Det här trevliga polonrålet, det får man tillgång till om man köper ett jättefint rolle som jag ska visa er idag. Det ligger precis nere i backen här, så kom så går vi och kika. Ja, och väl framme så inleds den här bostaden med en rymlig och fin L-formad terrass. Och en halv trapp upp så har vi också en inglasad del. Och när vi kliver in då från den inglasade terrassen in i bostaden så inleds det först med ett ljust och trevligt vardagsrum och ett helt nyrenoverat kök i öppen planlösning. Köket har dessutom ett trevligt patio i direkt anslutning. Och vidare sen här på nedre planet så hittar vi då två stycken ljusa fina sovrum och ett badrum. Och vidare sen om vi tar trappen upp en våning så har vi här ytterligare ett sovrum och ett badrum. Och från sovrummet där uppe så finns det faktiskt två utgångar till den här stora och soliga härliga terrassen. Ja, jag vill också passa på att tillägga att den här bostaden så finns här gott om restauranger och mataffärer i direkt närområde. Så känner du att det här kan vara någonting som du söker så tycker jag att du ska kontakta mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!